Sitter här med Per-Mathias Högmo, tränare för BK Häcken. Precis haft en träning, hur gick det? Träningen gick bra. Det är god intensitet och närvarohet på träning. Det är stabilt gott. Nu har vi ju spelat 16 omgångar och alla lag är på lika många, äntligen. Mm. Vad är din summering av den här första halvan av säsongen? Det har ju varit många goda prestationer som har medfört att vi ligger helt i tät med 32 poäng. 2 poäng i snitt. Skapar mycket chanser, skårar mycket mål. Många spelare som är i god utveckling och tar steg. Tycker att vi har klart att skapa ganska goda relationer i ett lag som är ganska nytt med många nya komponenter som ska sätta sig. Så tar man det i betraktning så har stabiliteten varit okej. Okay. Det är många som har blivit förvånade med tanke på föregående säsong. Mm. Vad är den största skillnaden från när du kom in och det BK Häcken vi ser idag? Det är ju från i fjol var en typ krishantering var vi trängt att ta nok poäng och samtidigt starta en utvecklingsprocess. Försäljning av spelare, oerhört mycket skador och så vidare. Till att vi startar till i januari och sätter vårt spelsätt som ni ser nu. En offensiv 4-3-3 med tydliga roller och komplementära färdigheter som vi säger. Så det är ju att vi har fått jobbet varje dag med att utveckla ett tydligt spelsätt, tydliga roller som gör att vi får progression i våran spel. Det diskuteras ju mycket om BK Häckens offensiv men också om defensiven där det blir en del mål åt bägge håll. Om vi delar upp det, vad är det med offensiven som har blivit så mycket bättre gentemot förra året? Det är ju först och främst relationen, att det går en tydlig strategi om hur vi ska spela. Att vi har hittat ett spelmönster som går ut på att få det bästa ut av varje spelare. Vi har fått en forward som levererar gott med Jeremejeff som har varit fantastiskt skicklig inne i motståndarens box. Vi har kantspelare som skapar ubalanse, bäcker som kommer offensivt och en väldigt spelskicklig central trio på mittfältet. Och sen två mittbäcker också som är duktiga offensivt och skapar ubalanse hos motståndaren. Så det är ju summan av de här komponenterna som gör att vi är duktiga i det offensiva spelet också. Sen diskuteras ju naturligtvis det defensiva också, där vi inte har hållit någon nolla på 16 matcher. Vilket är anmärkningsvärt med tanke på tabellplaceringen. Ja, det kan man säga när du har 32 poäng och inte hållit nollan. Ser vi på, vi har ju spelat 9 bortematcher. Och i 7 av de matcherna har vi bara gett bort ett mål. Det är i och för sig okej genomsnitt. Så ser vi på hemmaplan så har vi ett par tre matcher gitt bort för mycket mål. Det är ingen tvekan. Det går på en del individuella misstag som blir gjort. Men först vill jag säga att försvarsspelet är ju mycket. Det ena är ju att det är våran pressspel som i perioder är mycket bra. Och vi står mycket högt i plan, vilket också tar tid att utveckla spelarens ävne till att vi inte ligger lågt och har ett korta avstånd. Alltså det blir längre avstånd mellan våra spelare och du måste deala en mot en i stor grad. Det är en faktor. Sen har vi ju i fasta situationer gitt bort lite för mycket. Men jag tycker att vi tar steg i riktig riktning nu. Så jag ser att vi är i färd med att förbättra oss. Även om vi hade någon
någon personlig fel nu i sista matchen som händer i fotboll. Och senaste matchen var ju mot Elfsborg, en 4-4 match där mycket hände runt om, men även på planen. Mm. Vad är din analys av själva fotbollsmatchen? En match som ändrar 7-7 i målchanser. Som du säger, någon lite märklig mål, både vägar, självmål och balltopp och så vidare. Men två väldigt angreppsvilliga lag, som ju ett lokal derby som det blev. Sen ska vi komma ihåg att vi nu spelade med en helt ny vänstersida. Så för första gången in mot ett gott Elfsborg-lag som önskar vinna. Så jag tycker, tar du det i betraktning så är det ju offensivt en mycket godkänt match. Med någon tryckfel på individnivå defensivt som inte gick på struktur gjorde att det blev bara ett poäng den här gången. Och om man ser till den matchen, men även Sirius-matchen där det blev 4-3, AIK 4-2. Mm. Så det är ju många så kallade ketchup-effektsmatcher där vi ser att offensiven bara rullar på. Det är ju lite sånt att du blir god på det du tränar på. Och vi har ju tränat oerhört mycket på offensivt. Varje träning har ett fokus både på hela laget men också på relationer och två, tre spelare jobbar med sina relationer och avslut och så vidare. Så det är ju en viktig orsak till att vi ser det vi gör. Sen har vi börjat nu att jobba med de olika faserna i försvarsspelet. Och som jag säger, jag tycker att jag ser ju framsteg, men vi har ju många unga spelare som tränger erfaring. Och varje match gör att man får lite mer erfaring och blir lite bättre. Och kanske varierar mindre i prestationen. Sån är det. Vi har fortsatt ett lag som ska sätta sig, och som sagt, vi har gjort ändringar nu mitt i säsongen och det ska sätta sig på nytt. Vi har fått in en spännande Simon Gustafsson och vi har gett avkall som sagt på någon centrala spelare som har spelat där i flera år. Och du nämner ju också här Simon Gustafsson som har tillkommit till klubben och i samband med det här också Berggren försvunnit. Mm. Vad ser du att det kommer påverka i BK Häckens spel framöver? I Simon Gustafsson har vi fått en väldigt bollskicklig, klok spelare med mycket erfaring som definitivt kommer till att tillföra oss mycket. Det ser jag redan nu. Sen ska han försynna sig långsamt och komma upp och få upp den fysiken som krävs för att spela och som gör att han inte åker på några skador. När det gäller Gustav så hade han en mycket god utveckling den här säsongen. Det har varit gøy att se hur han har tagit steg i sitt offensiva spel först och främst och blivit en poänggörare som han inte har varit förut. Så det tycker jag han ska ha stor kred för det arbete han har lagt ned. Och självklart önskar han lycka till och det blir spännande att se hur det går i Polen. Men det kommer nog att bli bra. Och nu på måndag så spelar vi mot Helsingborg, hemmaplan på Bravida Arena. Vad är tankarna kring den matchen? Det är att fortsätta nu, som sagt, vi har lite nya komponenter som ska sätta sig. Få jobbat med dig så att vi har en bäst möjlig relation. Bli ändå skarpare i precision i sista tredjedel, men också duktigare i frispelningsfasen när vi möter lag som ligger och tätter igen, hur vi öppnar dem upp och fortsätter att jobba med våra balansspel. Så det är ju, vi har ju en så kallad taktisk periodisering som veckorna ser ganska lik ut. Men det handlar om att hålla kvaliteten och tydligheten i det vi vill ha ut av varje träning. Nu i första omgången in mot Helsingborg på måndag. Och förra matchen mot Helsingborg på Olympiastadion var ju också väldigt minnesvärd. Ja. Men blev en oavgjord historia. Vad kan vi ta med oss från den matchen? Först och främst en god fotbollskamp och vi följde oss lite snytt med att det bara blev ett poäng i sista sekund och vi släpper in ett frispark. Men vi skapade rätt mycket målchanser i den matchen. Det var en solid bortematch.
det också. Sen blir det ju kul att få spela lite hemmamatcher igen nu. Vi har ju spelat mycket på bortaplan ett tag nu. Så det att få vara hemma på Bravida och ha våra kära fans runt oss, det gläder vi oss till. Ja. Tack så mycket Per-Mathias för det. Bara hyggligt.